Du, Gösta, vad är det som driver dig? Ja, vad ska man säga om det? Nej, men att skapa. Är du omättlig på det? Ja, det tror jag. Var tar du inspirationen från? Ja, det är... Skogen? Naturen? Naturen omkring mig. Ja. I stort sett. Men sen, man har ju alltid massa idéer hela tiden på olika nivåer på vad man har för uppdrag och vad man jobbar efter. Just men, precis. Annars så är det ju, det finns ju oändligt. Men man skapar inte. Du, när du är färdig med det här projektet, vad gör du då? Ja, då blir det restaurangen. Har du ingen träbit på gång sådär? Nej, inte nu under sommaren, utan det blir konsthallen här uppe. Det blir det, ja. Och sen, det blir nog inte så mycket arbete nu, utan nu blir det bara... Vi har ju musikkvällar och allting så. Nej, hur ofta har du det? Är det på hemsidan eller? Varje helg. Okej. Ja, ja. Är det mycket folk då? Ja, det blir mycket folk. Okay. Är det countrymusik eller? Ja, det blir blandat. Både visa, Evert Ljusberg kommer upp 4 juli. Och sen kommer Sanna Karlstedt lördagen efter. Okay. Och sen kommer Abelon Dots på söndag. Ja, ja. Veckan efter. Och sen det blir High Life. Ekdungen då, där har du inget mer utav sådant, det hade du en gång i tiden? Nej, folkmusikfestivalen är nedlagd. Det är nedlagd, ja. Sen 2000. Vad har du på dig själv där nu? Ja. Nej, jag river upp den ena sidan motsvarande på andra sidan. Där river jag upp och sen här vill jag ha på, nästan blankpolerat. Det ska vara lite skiftningar. Vet du. Ja. Det är det som gör liv i det rostfria. Har du gjort något sådant tidigare så att du har liksom... Nej, men det är... Din känsla du har. Din känsla du har. Ja. Ja, men det är ju samma. Vet. Det är egentligen som att jobba med trä, fast ett annat material. Ja. Så, nej, men det går man på känsla och sen så vet man ju lite grann hur det fungerar.
Men det är himla kul att jobba. Precis, jag ser. Så att du får liksom liv i... Jag tycker det är fantastiskt fint som du ska placera ut dem som du har tänkt dig. Vi mäter tre stycken. Jag hade tänkt att de ska stå hörn mot hörn. Men den tredje går ju inte... Det går ju inte att göra hörn mot hörn. Där har vi hörn. Varför då? Hörn mot hörn. Thank you.
Vet du, de köpte det här för mig. Ja.
ja, och så ja. Men vi vill bara vänta efter plattan. Thank you.
mina vänner, ska vi samla ihop oss lite grann så jag slipper skrika något så väldigt mycket. Får vi se. Anders Österberg heter jag, representerar OKG här idag. Och jag tänkte säga några korta ord innan Johan Bergvall då från tekniska nämnden här kommer att avtäcka konstverket. Den här installationen som vi då kommer att avtäcka här har OKG bestämt att skänka till Oskarshamns kommun. Och syftet med det är egentligen som ett stort tack för de 50 år som vi har samarbetat. Det är vår verksamhet och den kommunala verksamheten här. Och vi ser också den här konstinstallationen som ett minnesmärke för de första 50 åren som OKG har verkat här i Oskarshamn. Vi är också mycket glada över att det var just Gösta Holmer som kommer att få prata lite om konstverket sen, tänker jag. Som vann den här tävlingen då. Vi hade ju en jury, vi har några representanter för juryn här idag. Som då fick välja ut 3 stycken objekt som man då fick rösta på från Oskarshamnsbornas sida. Och det var en väldigt klar segrare i Göstas installation. Och det är vi väldigt, väldigt tacksamma för. Och det är just i man får Gösta också en lokalt förankrad Blankaholm som blir väldigt, väldigt bra. Så att det som vi kommer att göra nu, jag tänker egentligen inte säga så mycket mer än att tacka för de här 50 åren och hoppas på många år framöver. Och sen tänker jag be Yvonne att hon får avtäcka konstinstallationen i rondellen. Det blir spännande. Ja, jag tror att det här är en av mina största prövningar, måste jag säga. Jag är väldigt spänd själv. Alltså är det 15 sekunder kvar? Okej, vänta lite. Ja. Ta lite ut. Utskjutet? Var det den andra? Ja. Jaha. Oh! Vilken är utskjuten då? Den? Den? Jaha. Så ja. Åh ja. Ja. Den är nu dålig då. Hopp. Har du? Och det här tror ni att jag hade rätt ut? Ja. Tack. Ja, tack. Du är duktig barn. Ja, det är duktig. Nu tar vi inte. Oj! Ja, det är duktig. Jag tar en utskott. Vem? Nej. Vem? Vem? Varför tar du bakåt? Okej. Okay. Nej, det gjorde jag inte. Ja, det är det. Jag är då kan man höja lite. Ja. Nä, nu är det väl. Det är inte farligt. Oho! Och nu kan du ta utpunktet igen. Ut. Så är det. Ska jag ta utpunktet? Ta utpunktet. Skjutpunktet? Ja. Här. Det var jättebra. Titta nu. Kör nu. Skjutpunktet. Ja, jag kör skjutpunktet här för jag kan. Skjutat du skjutpunktet? Skjutpunktet? Ja. Ja, och sen ska jag skicka resten sen. Ja, tack så jättemycket. Här är inte min bransch, jag lovar. Ja, då tänkte jag att jag skulle bara säga några ord. Idag är ingen vanlig dag. Idag är det OKGs födelsedag. Företaget fyller 50 år. Ett företag som sysselsätter många Oskarshamnare och många andra. Och Oskarshamns företag. Lite konkurrens har vi idag. Det är kronprinsessans födelsedag. Men det innebär ju bara att vi inte kommer att glömma vilken dag som är OKGs födelsedag. Jag känner en stor glädje att få vara med här idag och inviga skulpturen Energikällan. Och kanske en ännu större glädje över att detta är en gåva till Oskarshamns kommun. Och att alla, både de som bor här, de som turistar och de som besöker oss, få möjlighet att njuta av denna skapelse. När jag blev kontaktad av Anders Österberg och Sara Torkelsson om idén med ett konstverk så var mitt spontana svar, vilken fantastisk idé, det är klart att vi ska göra detta. Inledningsvis diskuterade vi en lämplig placering av skulpturen där vi kom överens om att denna rondell kunde vara en lämplig placering med tanke på hur många som kör igenom rondellen. Här blir den väl beskådad. Det har varit ett oerhört gott arbete
hos OKG fram till det vinnande förslaget fastställdes. Energikällan av Gösta Holmer. Många förslag kom in. En lokal jury utsågs. Tre av dessa fick sedan Oskarshamnarna rösta på. Energikällan symboliserar enligt Gösta Holmer trygghet, säkerhet, energi, kraft och värme. Något som även kan symbolisera OKG och som jag också tycker kan symbolisera Oskarshamn. Energi och kraft finns hos oss alla i Oskarshamn. Man ska känna sig trygg och säker när man är här. Och Oskarshamn har värmerekord flera gånger varje år. Denna skapelse, energikällan, har fått beröm i en insändare i tidningen, även om den inte var synlig så lång stund. Så jag är säker på att många kommer att glädjas av denna fantastiska skapelse som också ger utrymme för kreativitet, fantasi och nya tankar. Jag vill med detta tacka OKG för denna fantastiska presenten som Oskarshamns kommuns invånare har fått. Och tycker att det är fantastiskt rondellprydnad och också en påminnelse om OKGs betydelse för Oskarshamns kommun. Tack så mycket. Gösta, vill du säga några ord om din skapelse? Nej, men först och främst vill jag tacka för att jag har fått möta uppdraget. Det har varit jättespännande kultur uppdrag. Att bli för hårt. Men det är precis som jag säger, det handlar om energi och värld. Jag har inte jobbat så mycket med jobbskrift. Tack i alla fall gatukontoret som har varit bra och samarbeta med Oskarshamn och OKG. Och jag tror att vi hade tiden också. Jag hoppas att Oskarshamnsborna ska känna på den här tiden och alla vi drömmer på. Men har ni lite frågor så jag tycker vi kan ta en runda så här. Man kan se det från olika håll här. Om ni känner för det. Så kan ni, om ni vill fråga lite grann så kan jag svara. Men alltså jag jobbar med rostfritt, tädat rostfritt. Jag har valsat. Jag har haft en kollega som har hjälpt mig. Man kan inte jobba ensam när man jobbar med det här. Det är ungefär som jobbar med det här. Jag fördöjer plåten. Då måste man tvinga och sen punktsvetsa. Och sen lägga. Men jätteskoj jobba i alla fall. Jag hoppas ni är nöjda med resultatet. Ja. Men jag skulle vilja ha 100 000 till. Men okej. Okay. Men det var bra. Du har haft en kollega där som har varit. Ja, jag har haft en konsert. Han får, vet, när man jobbar så här. Hej, jag också får. Ja, men det är inte bra. Jag förstår det, du har ditt fan. Ja, andra perspektiv på det. Ser det lite annorlunda? Ja. Det är helt enkelt. Vi får gå och göra det. Här ser vi det. Absolut. Det blir mycket mer levande. Det är inte tråkigt. Men det är svårt att göra det. Ja, det är rätt bra. Ja, vi. Upp. Anders.
Ja. Om man vill titta, vi sa det, det är stycken. Ja. Och sen om man vill åka ett genomgång. Ja, då kommer det bussen eller en buss. Det är trevligt att någon kommer med Gotlandsbåten också och ser det här. Ja, det är för att det är svårt att sätta lite runt. Här kan ni se fiskningen här. Ja, med det mer fullt. Ja, det var väldigt god idé som du sa, så vi ska... Absolut. Sen så faktiskt kan man lära sig en del. Ja, men det är också, det är också en del. Även om det inte är så att säga en industriell kåk på det sättet som stenhuggsindustrin och andet och det här. Och det är ju bra då dessutom att även om vi pratar kärnkraft så är det ju plåt och plåtindustri också viktigt så för att åka. Ja. Och kommer inte att stå med dem en liten vän. Det ryms en del i plåten också. Det gör det. Ja, och sen OKG har ju varit den största arbetsgivaren i hela länet. Så får man ju inte... Ja, också, vi har ju... Och vi har ju folk från hela länet som jobbar här också. Just att det har en betydande del för som underleverantörer för den industrin vi har. Tack Gusta för allt arbete. Kanon, det här blir perfekt. Ja. Vi ser till att ge kväll till dig så mycket som det bara går. Absolut. Tack så mycket. Ja. Och tack. Jag hoppas att vi ska kunna komma tillbaka till dig med någon mer om väldigt mycket. Ja. Har ju sett folkverken här mot Bengt som du har gjort med böckerna och det. Ja. Det är nästan lika mycket det. Jag betyder tekniken. Vad sa du? Jag betyder tekniken. Jajamän. Så är det. Ja, det är bra. Nej, men det är så blir det, va? Det är... Nej, men nästan lite mer. Så att det stack iväg lite grann här, men det... Men så säger alla var medvetna om vilka ramar som levde. Så att jag hoppas att det inte är något som tycker illa vara på det sättet. Men det är... Vi har lite mer ljud. Och då ska jag gå på kommunen och göra vinket. Och då är det en kona. Ja. Och så blir det så att det blir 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 så